Trevligt. Mycket trevligt. Nu har jag och min kära broder Per Hasselström landat i Helsingfors här på vår väg till Tampere och Trakon där vi ska ha den finska premiären av Platser som var med för mig. Hej mina vänner, jag minns er från transferen här när jag var till Japan förra året och Hongkong i våras. Den här väldigt futuristiska rulltrappan kommer ta oss till tåget för att sen åka till Tampere. Den väldigt klassiska rulltrappan ner till tågstationen. Ja, det här är faktiskt väldigt Evangelion. Det är väldigt basen i Evangelion. Det är Finlands geofront. Det här är ju väldigt Finlands FPS-spel. Jag tycker det är väldigt anime också med en evighetskurva på det här viset. Väldigt långt ner även här. Det här är ju Adam. Ja, just det. Det här är ju en helt otrolig lokal. Ja. Det här, vad det nu är, någon slags mellantinget mellangången mellan tågstationen och Helsingfors flygplats. Yep. Om de ska göra Evangelion-filmen får de absolut filma här. Dock jag har ju filmat på flygplatsen, filmat på Arlanda, en tv-serie som gjorde för 10 år sedan. Det är ju många samtal fram och tillbaka och för att få tillstånd att filma bara liksom, du vet, gaten. Eller inte ens gaten, men så här utanför liksom, gate-området. Så att filma här inne är nog helt omöjligt att få något tillstånd, men det är en otroligt god lokal. Jag var just på väg att börja rycka i den här dörren, men så såg jag att det står livsfara där. Jäklar vilken tur att Finland är ett tvåspråkigt land så att vi förstår att det faktiskt är farligt. Säkert till pääsi asiattomilta kieleti. Det hade ju kunnat betyda öppna gärna den här dörren så får du gratis sockervadd. Men det betyder tydligen att det är livsfara. Richard Scarrys äventyrsvärld brand of tåg. Nu åker vi här på finska landsbygden. Och kanske var det här någonstans som bodde den väldigt klassiska finska anime-karaktären Katri från Meisaku Gekko-serien. Nu är vi här på Tampere station, men jag är väldigt osäker på om vi har hamnat rätt här. Det är för mycket cosplayare, är det verkligen? Alltså det är 1000% Trakon-publiken som står här. Nu har vi anlänt här i Tampere precis utanför stationen. Det här tornet är väldigt cyber. Som Per sa, det känns väldigt som så här Finlands Göteborg. Det är väldigt Göteborgskänsla här. I alla fall den här gatan. Main Street-gatan här. Det är lite Hongkong den här gatan. Det är lite den här, jag kommer inte ihåg vad den hette, men som vi bodde typ längs med när vi var i Hongkong. Det här är lite Hongkong. Att det är så här, ja. Alltså det här var ju otroligt underbart. Den är också lite pixlig. Nu är vi egentligen här. Alltså det här, som sagt, det är något speciellt med de här nordiska konventen. Närkon är också utomhus. Och det här är liksom i någon så otroligt vacker park. Vi har precis varit här vid VIP-entrén här eftersom vi är international guest speakers. Och vi har fått ett kungligt mottagande här med Babahoi. Och vi fick en t-shirt och ett sånt här nyckelband. Och med matbiljetter. Här har vi har kommit in här i försäljningsrummet. Vi har redan hittat ett bord med manga. Och allt det här är finskspråket om jag förstått rätt. Kuromori, alltså det här är ju faktiskt häftigt att så här mycket finns på finska. Det här är ju Ancient Magus Bride som min kompis Jenny och Idégranen förlag är ut på svenska. Men det finns också på finska. Här står det. Otroligt bra Per. Pieni sali. Per lärde mig att det är den lilla salen. Vi har varit här i typ 4 timmar i Finland. Men det har ändå varit en stor revelation för Per. Där han hittar ett språk han kunde i sin barndom, finska. Hittar bitar av det. Vad står det här? Du kommer ju tillbaka till mig. Letar ni efter maids? Det gör man ju alltid. Vi pratade ju precis innan vi gick hit om att Per faktiskt aldrig har varit på Maid Café. Så nu är det dags Per. Jag vet inte. Nu har vi vilat här på vår Airbnb och jag och Per har kommit till konventsområdet och det är så otroligt underbart här. Parkhöjd. Kolla det här, hur det ser ut. Ljuvligt. Ungdomar sitter och har picknick här. Och det första vi gjorde när vi kom in var att jag hörde så här en väldigt familjär röst. Det är det enda ni gör här på dagarna. Ni sitter i äventyr och spelar Dota. Yay! Så någon som spelar den otroligt bra låten Dota med Basshunter. Jag har väldigt mycket åsikter om den videon. En av de bästa videorna som har gjorts i Sverige. Närkon har ju väldigt fin vibe och att det är på universitetet och utomhus och sådär. Men det här är ju någonting i Hästra. Alltså det är den här fina vackra parken mitt i staden. Nu har vi träffat Aurora här som har varit min kontakt i Trakon som har bokat filmen här. Och hon har visat oss den här otroliga salen som heter Pieni sali, alltså den lilla salen. Ja, det här är ju inte en liten sal. Inte så liten. Det är typ större än många biosalar i Stockholm. Alltså det här är helt otroligt att vi får visa filmen här. Och jag tror att det kommer bli fullsatt.
Hello. Yes. Hello, everyone. Thank you for coming to this screening of our film Places That Were Anime to Me. Or Platser som var anime för mig, as it's called in Swedish. My name is Anders. And I'm Per. And I'm the director and writer for the film, and Per is the cinematographer. Kind of a co-producer, actually. My right-hand man during this 4 or 5 year process of making this film. And this is the Finnish premiere of the film, and I think it's the 4th time it's screened. It was premiered at Närcon in Linköping, Sweden, about a month ago. Så vi spelar in det här medans filmen visas. Jag har ju sett den här filmen några gånger. Jag har ju klippt den, jag har skrivit den, jag har också ljudmixat den och gradat den. Och jag har också sett den med folk. Jag såg den i Norge och jag såg den på Närcon. Så jag tänkte så här, nej, den här gången då smiter jag ut. Nu skolkar vi och utforskar Trakon. Oh! Vi saknar dig, kungen av rave! Ja, jag har hört mycket av din röst. On the screen and off the screen. Jag skulle inte säga att jag kände någon av dem särskilt väl. Så jag blev förstås smickrad när de bjöd in mig till sitt bröllop. Thank you for watching the film, and you heard me talk a lot in Swedish, and now I will talk a lot in English. No, I will not talk a lot. It's really late, so as I said before the film, we will have a Q&A presentation tomorrow too. I'd like to comment that to me this was a very interesting film. It's almost like a shamanistic coming-of-age story where a person is wrestling with his inner demons and trying to overcome them. I think it was great. Thank you very much, Kitos. It means a lot. Kitos, min älskade vän, för att vi fick vara i din vackra park. Det är action i parken här. Verkligen, alltså det är ju det värsta, efterfesten efter Trakon är ju här utanför. Det hänger massa ungdomar. Så mejla mig något har varit inne på Trakon. Sitter vi här i parken för att dags att käka lunch. Och vi kollar på en underbar manga-konsert här med idoler. Och jag har köpt en halloumi och pommes frites-tallrik. Och jag har fått, för att man får matbiljetter om man håller föreläsningar eller visar filmer på Trakon. Så stort kitos till Trakon för att vi fick matbiljetter där jag får en underbar halloumi. Fan vad gott. Och min älskade broder Per Hasselström Köpte någon slags insektsläsk. till mig igår som jag ska testa nu. Måste förklara hur det smakar. Lite läskigt smakar det. Lite så här. Läskigt. Är det sockervatten? Eller? Ja, det är sockervatten, men någon typ av hallonsmak kanske. Någon som kan finska får kolla här om vad det är för smak. Ja, det är bara ampari, så det står inte vilken smak Ingen det är. av oss vet vad det är. Nej. Här står det på svenska, eftersom Finland är ju ett officiellt sett tvåspråkigt land. Läskedryck med jordgubb och citronsmak. Klassisk jävla sockerdricka helt enkelt. Skål! Skål för livet, skål för Trakon. Skål för Per Hasselström. Det säger Per att förra året till den här besökarnas försäljningsrum, det var ju så här kö här, så de har redan satt upp så här feta sådana nattklubbskö, flygplatskösystem. Tyvärr kan jag inte köpa några VHS eller några sådana tunga grejer i och med att jag har sån här travel light på Finnair. Så att jag har liksom inga incheckat bagage. Men jag letar efter lite DVD. Jag skulle vilja ha Loddos War på DVD. För den finns inte någonstans att streama. Och jag har den inte på VHS. Nu är vi äntligen inne i den här loppmarknaden. Vi kom inte in igår för man behövde boka på nätet och komma in. Men nu har vi stått i kö här och kanske är det lite utplockat. Men kolla vad vi hittar här. Trakons Hentai Corner. Vi har hittat snusket och stuffet. Björn, här har vi det. Ditt snusk. Det är bra utbud med grejer. Att det är liksom man säger att man ska då och sånt. Här har vi början på finska. Ja! Det finns ändå ganska mycket finsk manga på finska här. Så det fyller ändå typ tre hyllor här. Är anime större i Finland än i Sverige? Hur man nu mäter det. Men en sak är ju att de har haft liksom tidningar om anime och Japan. Omslaget. Exakt. Det här finns fortfarande kvar. De ska recensera min film. Jag har mejlat en del med en journalist därifrån. Så det är liksom ett magasin om anime på finska. Som har verkligen funnits i många år. Du menar att du kan bli omslagsmaterial på... Alltså tänk om jag skulle få omslaget som
som Luffy. Alltså det hade varit fantastiskt, det tror jag inte. Jag tror att det handlar om en recension och en liten artikel. Men ja, det här är ju faktiskt väldigt, väldigt coolt att de har haft ett, liksom, en färgtidning, alltså riktigt magasin, inte riktigt fanzin. För danskarna hade ju ett fanzin, vi har ju haft olika fanzin i Sverige, typ alla kopplade till Mangakaj. Men liksom aldrig haft en tidning med riktigt liksom, magasindistribution eller magasintryck. Men det har ju finnarna. Det här var en väldigt intressant skiva. Också lite anakronistisk, för den här måste ju vara från 90-talet. Och det är en LP. Elokva betyder filmer enligt här. Och här har det gjorts filmer. Dock bara ett par VHS och inga av de här Vendos-kopplade utgåvorna som jag snackade om. Däremot Spirit and Wave på finsk VHS. Intressant. Jag vet inte osäker om det ens kom ut på svensk VHS. Jag tror det. Det är intressant. Ryoki från Teshimeo. Alltså, jag blir ju riktigt sugen. Jag vet inte om jag vill lägga 25 euro på den här. Men herregud vad jag blir sugen. Ja, det är någon slags ryggsäck också. Ja, Anders. Minns du mig från tonåren? Hur du älskade min serie som alla de här har glömt bort. Alltså, de flesta här i den här lokalen var ju inte födda när ni kom ut med Teshimeo och Ryoki. Jag tror att de skulle gilla dem, så det. Tror du verkligen det? Ja, det tror jag. Så får du en kram. Anders, glöm inte mig om du snackar om retro-anime-grejer. Nu har vi hittat t-shirt-hyllan här och både jag och Per är ju så här män vars 75% av vår garderob består av mangatröjor. Den här klassisk sån här gamla stan-tröja som man kunde köpa, en bootleg-tröja som vi har pratat om i den här videon vi gjorde om, så här, om den bästa artikeln som någonsin skrivs om anime och manga. Här bläddrar vi lite i CD-skivor och då sa jag här, ja men det är Morning Musume. Och jag bara, ja men det är inte Morning Musume från vår era. Alltså med Makigoto och Mariaguchi. Och då sa Per, ja alltså vår era, 25 år sedan. Jag tänker på Mariaguchi ganska ofta fortfarande. Jag med. Love Machine. Kan det vara en av världens bästa låtar någonsin? Jag och Per och Thomas och Skurre har ju alltid en så här inofficiell tävling varje konvent vi går på. Men så här, hur många gammel cosplay kan vi hitta? Men reglerna för den här tävlingen är väldigt lösa. För det är så här, ja Nintendo det är gammel cosplay, bla bla bla. Och så här, ja är det innan 95? Ja är det innan bla bla bla? Så här, men det är liksom, när man ser en gammal cosplay då känner man igen den. Sailor Moon och Dragon Ball är såklart gammal cosplay. Men kan man hitta någon annan serie som är tidigare än 95 som folk cosplay på, då blir man väldigt glad. Och vet du vilka jag träffade nyss? Lala Sun och Char Asnabel från Gundam 0079. Jag blev otroligt glad. Och det roliga är att jag gick fram till dem och sa så här, Lala och Char, får jag ta en bild på er? Och då sa deras kompis, how do you know? You must be the only Gundam fan in the country. Och då sa jag är ju inte ens från Finland, jag är från Sverige. There is no Gundam fan. No, there's no Gundam abroad Gundam fan. Only crazy Swedes like Gundam. Så att kanske var jag och Per den enda som kände igen Lala och Char på hela helgen. Det var välgjorda cosplays också. Otroligt snygga cosplayer. Jag blev väldigt, väldigt glad. Så här glad att se cosplayer har jag nog inte varit sedan jag träffade Lisa Hayes och Rick Hunter från Robotech för 10 år sedan på första Comic Con som arrangerades i Kistamässan. Du vet vad man säger till en sån här? Hej då Magikarp, jag älskar dig. Nu är vi på Hatsune Miku-konsert här. Jag står bara här. Det är svårt att tänka att livet hade kunnat vara bättre. Här är man här, otroligt vackert väder, fantastiska människor här runt omkring mig i parken. Vi har köpt en slags mintkakadryck som väcker någon slags barndomsminne som jag inte riktigt vet. Och sen tar jag upp en massa rispiroger som är bland det bästa som Finland har hittat på. Jag satt i gräset. Nu blev jag faktiskt berörd. Det fick nästan så att jag började få ögonen. Det är otroligt vackert med kulturen. Det såg väldigt annorlunda ut. Och att det fortfarande finns kvar år efter år så kommer ungdomar klär ut sig till Final Fantasy-karaktärer eller missat eller Tolka för Sakura går där borta. Och Love Live och alla nya serier och Hero Academia och så här. Alltså, hittar i det här. Alltså, det här väldigt, väldigt kommersiella. Man skulle kunna säga om man är lite kalkylerande på blackkulturen av stora japanska medföretag. Så hittar de liksom en trygghet och glädje i det här. Långt upp på andra sidan jordklotet i en lite halvstor stad som Tampere. Så samlas vi här alla i en park. Men har liksom något gemensamt över
åldersgränserna och kulturella gränser, språkliga gränser. Men jag vet att jag har gjort en hel film som handlar om det här och bara fortsätter liksom och spikar in samma spik. Men liksom, så fort jag tänker på det så får jag typ på ögonen, för det är någonting otroligt speciellt det här. Att den är så universell också, den här subkulturen. Att det är samma känsla här som det är på Närcon. Och jag tror Per skulle säga att det är typ samma känsla på Otakon i Washington DC som man var för några veckor sedan också. Jag blir faktiskt väldigt sentimental när jag tänker på det. Det är otroligt vackert. Då har vi en av höjdpunkterna här på Närcon. Diskot med vår älskade Beat the Beat-broder Sean Block ska spela här. Tillsammans med massa coola finska DJs. Vilken jävla cool venue. Jättehäftigt. Och så finns det en till sal där. Ja, det är 2 dansgolv. Ja, precis. Så här Eurobeat-remix av Touch-temat. Ja. Och då tänker vi på Sir Lord Mitsuradachi. En av de som har lärt mig mest om ung kärlek. Alltså, det här är ju genialt. Han heter DJ Jukkata och han har en Jukkata på sig. Alltså jag har arbetat med dansmusik i nästan 20 år och sällan jag har känt den här stämningen som var här ikväll. Och det är alltså de som arrangerar det här, Hexexen och det gänget bakom Neonia. Alltså den scenen de har lyckats bygga upp här i Finland baserad på rätt okommersiell musik som jag älskar, hårddansmusik. Alltså det liknar typ ingenting annat jag har känt av på det. Alltså det är helt bisarrt. De fyller alltså den här lokalen som är sjukt stor med den enda internationella DJ:n som har rest från ett annat land, det är Johan Sean Block, min kompis. Jag och Per Johan driver ju labeln Beat the Beat tillsammans. För annars är det liksom lokala, det är inga stora headlines som de brukar ha. De fyller alltså den här lokalen. Och det är helt otrolig stämning. Alltså nu var det ju ett tag sedan jag gick ut i Stockholm och gick på sådana här stora grejer. Men jag har svårt att tänka att det här är liksom mindre bra stämning än på liksom typ stora house- och techno-namn bokas i Stockholm. Så det här är liksom som ett fullt band eller något. Alltså, ja, så helt otroligt. Shoutout till Neonia och Johans set här. Alltså det var det bästa jag sett. Jag har sett Johan Sean Block många gånger. Här var kvällen Sean Block blev en internationell superstar DJ. Herregud.